Till en ny video. Det var 2 veckor sedan vi sågs, men jag har faktiskt blivit tvungen att ta lite semester för att jag jobbar så sjukt mycket på mitt jobb. Och jag har helt enkelt inte haft tid för YouTube, och jag har jobbat så mycket att jag inte orkat eller inte haft tid. Men idag är jag ledig, och typ min enda dag i juli. Idag är jag ledig och idag ska jag göra en kollektiv haul, eller collective haul, för att jag har handlat ganska mycket på sista tiden. Och det här är ett litet urval av det intressantaste jag har handlat. Och ni får ursäkta ljudet, att det ekar så mycket. Men jag sitter i mitt rum och jag har sålt min säng. Ni bara, what the fuck? Jag har köpt en ny säng, fast den har inte kommit än, att den kommer om typ 3 veckor. Och det gick så snabbt att sälja min säng. Alltså det tog knappt 24 timmar att sälja min säng. Så, och det hade jag inte räknat med. Men ja, man får ju ta det som det. Och jag filmar med min vloggkamera nu, för att min systemkamera har ingen batteri och jag orkar inte ladda. Så ja. Men hoppas som sagt allting är superbra med er. Med mig är det kanoners, och nu hoppar vi in i videon. Så, det första jag tänker visa. Jag kommer inte ihåg någon ordning eller vad någonting kostar, men jag gissar mig till priset. Först jag har köpt är resinolja, och ni bara, fuck, det här ser ut som värsta så här medicinen. Men man köper det på apoteket, och det är till för att hår och allt sånt ska växa. Jag tycker inte, jag använder det till mitt hår, men det är inte därför jag köpte det, utan i min senaste video, nej det var ju någon video, i min makeup-rutin som jag bara, kan någon alltså hjälpa mig, hur växer mina ögonfransar, hur kan jag få dem att växa snabbare? Och det var jättemånga som skrev att resinolja hjälper det. Så jag köpte resinolja, det kostar typ 35 kronor på apoteket. Nästa sak är det jag har på läpparna just nu. Och jag såg en tjej på YouTube, jag kommer inte ihåg vem det var, om det var någon, jag tror hon heter Amanda eller någonting, som hade jättefina läppar, och jag frågade, vad har du på läpparna, jag måste ha det, för jag har letat efter något snyggt läppish, alltså läppstift, inte läppglans, läpp någonting med, som man har på läpparna, som inte glittrar, som är classy, fräscht, men ändå skitsnyggt, för jag har alltid så röda läppar, eller så har jag väldigt bleka läppar för att jag sminkar över dem. Och då använde hon den här. Och det är NYX Liquid Sweat, the Cream Lipstick. Och jag älskar den här färgen. Nu ser ni mina läppar nu. Det är en liten, vad ska man säga, mörk. Jag kollar i viewfinder nu. Lite mörk. Ja, mörk, rosa, brun-ish färg. Och den är så skön att ha på läpparna. Och den här kostade 99 kronor. Och NYX finns på H&M. Man bara, what the fuck, H&M. Men det var ju skitbra, för då var det så lätt att få tag på den, slapp jag beställa. Så 99 kronor för this beauty. I so fucking love it. Nästa grej är också från H&M. Och det är ett nagellack. Gud vad mörkt jag har det. Det är ett nagellack i så här nude-färgat. Nu använder inte jag så mycket nagellack eftersom att jag jobbar väldigt mycket och får inte ha nagellack på jobbet. Men det var någon vecka jag var ledig ganska mycket, och då jag bara, jag måste ha nagellack. Och jag var så sugen på att köpa just den här typ av färgen. Och så hittade jag den på H&M för typ 40 kronor. Så nästa sak är faktiskt en bok. Och ni bara, what the fuck? Jag hatar att läsa, jag läser aldrig. Men när jag var i husvagnen för några veckor sedan, så hade jag så tråkigt att göra, och mamma bara, men läs de här böckerna. Så var det en serie från Sylvia Day som heter Crossfire-serien. Och det är en bokserie som liknar 50 Shades of Grey, men är ändå ganska annorlunda. Och jag blev så kär, alltså jag blev så desperat av den här bokserien, den här författaren. Så jag var tvungen att köpa en ny bok, för jag läste ut hennes böcker på 3 dagar, det är 4 böcker totalt. Och snart släpper hon en ny bok. Man bara, yes, finally. I Crossfire-serien. Alltså ni som gillar 50 Shades of Grey och vill ha det lite mindre våldsamt, eller vad man ska säga, så är Crossfire-serien så
underbar. Alltså jag blev så kär i deras, alltså i huvudpersonernas relation. Alltså jag vill, I want that now. Och då var jag tvungen att köpa en annan bok av henne som heter Förskalv och efterskalv. Och det här är egentligen två böcker i en. Och jag läste ut den på en dag. Tyvärr, jag läste så fruktansvärt snabbt för den var så fruktansvärt bra. Ja. Den här är också helt underbar. Så ni som vill ha någonting sjukt bra, sensuellt att läsa, så sök på Sylvia Day. Så hon har ganska många böcker och jag ska läsa hennes Trollbunden nu. Man bara, boknarkoman. Man bara, what the fuck kom det ifrån? Nästa grej är från Rituals och det är en body cream-ish body lotion. Jag prenumererade på Glossybox, jag fick det i födelsedagspresent. Och då fick jag, jag älskar redan Rituals innan det här hände, men i en Glossybox så fick jag en duschtvål från deras serie Sakura, eller vad man ska säga, jag vet inte, jag söker inte så insatt. Organic rice milk and cherry blossom, och det luktade så fruktansvärt gott. Och jag bara, jag måste ha body lotion, så jag luktar ännu mer. Så jag köpte body lotionen, och den luktar så fantastiskt gott. Så väldigt fräscht och alltså själva konsistensen är så tjock och mjölkig typ. Alltså det låter jätteäckligt. Men den är så tjock, men den är inte så här. Jag måste ta lite händerna nu, jag är lite torr. Men alltså den är liksom så här. Den är lite seg fast inte så här man bara utan den är så här fantastisk bara. Så, och den här tror jag kostar typ 169 eller någonting. Rituals är lite dyrt. Men det är väldigt, väldigt värt för det är så fruktansvärt fint och snyggt och gott. Nästa grej är en klänning. Och om ni har sett de här klänningarna från Dry Lake. Som har det här Missoni-mönstret som var inne på Orrebyxor förut. Så har Dry Lake sjukt snygga klänningar i det mönstret. Och förra sommaren så letade jag överallt för att försöka hitta den klänningen. Och jag hittade den inte för en viss klänning jag vill ha. Och sen går jag in på Vera Moda för någon vecka sedan och hittar den här. Så här ser den ut. Jag orkar inte göra så att try on halva så ni orkar vet. Så här, den går ner till just ovanför knäna. Det är en trekvarts ärmad och den är så sjukt snygg. Ser ni mönstret? Tänk den här i höst. Jag ska färga mitt hår. Mycket, mycket blondare, mycket gråare typ. Lite kort, lockigt hår. Höst. Den här och typ bruna Johnny Bulls. Så fucking snyggt, förlåt. Men alltså den är skitsnygg och det följer med ett brunt bälte som man ska ha till. Eller lite så jättetunt snöre typ. Men det hänger i garderoben, jag kan få fram det. Men Vera Moda, 389 kronor tror jag. Very snygg. Nästa grej är från Glitter och det är ett par solglasögon. Och jag har, jag älskar att solglasögon ingen kan titta in i. För då kan man smyg titta på alla snygga pojkar. Jag springer runt. Och de här ser man inte in i. Och jag blev så glad. Jag gick in på Glitter så här helt random. Och så såg jag de här och jag bara. Jag passade inte i solglasögon. Men de här tyckte jag var så balla. Så jag var tvungen att köpa dem. Och de kostade typ. Jag tror det var typ 99 kronor kanske. Och de är så sjukt snygga. Very, very pretty. Så tack Glitter. Nästa grej är ett par byxor från Big Book som har blivit min så stora favorit i sommar. Men de har krympt i tvätten så det är inte så roligt längre. Men det är ett par svarta byxor som man bara har lovat i byxorna ens. Som är så här jätte fluffiga typ. Alltså det här är ju liksom ett byxben. Det är ju jättetjockt. Jag vet inte hur man ska kunna förklara. Det här är väldigt speciella byxor. Nej men... De är så sjukt sköna och jag hade, om ni har sett, oj jag fastnade. Har ni sett mina vloggar så har ni sett de här, jag har på mig dem. Och de kommer från Big Book och jag köpte dem på rea för typ 30 kronor. Eller 50 eller någonting. Och när jag råkade krympa dem i tvätten, det var inte jag, men. Gick jag in på Big Book och letade efter dem igen. Men de finns inte kvar, det finns ett par liknande men de kostar typ 199 kronor. Och när jag köpte de här för typ 30 kronor, alltså det blev så här. Nej, då kan jag inte köpa dem för 199 kronor. Men de funkar ändå och de är så här jättefluffiga, jättesköna. Min dröm i sommar. Så jag botte dem.
Nästa grej är också från Big Book och det är en tröja. Och de här, ni har väl, alltså ingen av er har väl missat när det är inne och har såhär choker. Och det har kommit en ny då det är en tjock tygbit typ. Och då har Big Book tröja med en inbyggd choker. Och den här tycker jag var så himla snygg. Jag passar inte i rött. Men den här passade jag faktiskt i. Och den är lite så här vinröd lila skulle jag nog kunna säga. Inte plommon, herregud, den är inte lila. Men alltså den är inte röd. Fast ändå röd. Och den har en inbyggd choker här. Om ni vill se den på så kan ni gå in på min Instagram. Ensis, för där har jag en bild att ni har på med den. Och den är så sjukt snygg också. Och den är sån här som går över axlarna. Och det är så här baddräktsmaterial skulle jag vilja säga. Asskön. Kostade 199 kronor på Big Book som sagt. Nästa grej har ni redan sett, hoppas jag, om ni har kollat mina vloggar. Och det är en tröja från Nelly. Som ser ut så här. Det är en crop top som går på mig lite över, eller precis vid naveln. Och jag har storlek medium för att alla skrev att den här var liten i storlek. Och den har snörning här fram. Väldigt snygg, väldigt, väldigt, väldigt snygg ska jag tala om för er. Väldigt skön och den är en stor favorit bland alla. I love it. Så den, och den var på rea så typ 150 kronor tror jag kostade. Nästa grej också från Nelly och den har ni också sett om ni kollat min vloggvecka. Så är det den här. Den är så himla fin. Det är en, jag vet inte, en sån här färg, mamma, vad är det för färg ens? Och det är en tröja som går också över axlarna, eller ja, inte över, men alltså så här ni fattar. Jättestretchig, jätteskön, jätteunderbar. Nelly, som sagt. Min sista grej är min absolut stora favorit och det är en väska faktiskt. Jag blev så kär i alla som hade sån här en liten väska som hänger över så här ni vet. Så har man en liten snygg väska på sidan. Alla hade sån på guldtuben typ. Och sen gick jag in på en affär här i Linköping. Och såg att Michael Kors hade en liknande. Och jag bara oh my god. Så gick jag hem och beställde den direkt. Så här ser den ut. Och den är så sjukt snygg. Åh, den är lite ovalformad. Är perfekt. Alltså man rymmer ganska mycket faktiskt. Alltså den, jag har med mig här överallt. Och den här, alltså meningen med den här var att jag har ganska stor plånbok. Och jag orkar inte liksom bära runt på den hela tiden. Och den var inte så snygg heller. Och då är det här typ min bärbara plånbok. Och så är det så här guldkedjor och ett ganska långt band. Oj, det här var inte så snyggt. Så man, det är så här justerbart som man kan ha det. Och det kostade typ 1,4 tror jag. 1,3, I don't know. Och den här köpte jag för mina egna ihoptjänade pengar. Så den känns underbar att ha. Vi har faktiskt en grej till och det är min lampa. Ni bör lampa. Och ni kommer förstå varför jag vill visa den här. För den är så sjukt snygg. Och jag köpte den här lampan för att jag behövde ingen ny lampa, men jag har velat ha den här så jättelänge. Köpte den för mina egna pengar så den flyttar med mig när jag flyttar hemifrån. Och nu går vi och kollar på hur den ser ut. Här har vi den. Alltså kolla mitt rum by the way. Man bara, hello, where is it? Till, ser ni? Åh, den är ju så underbar. Den är grå. Med fjädrar. Very, very pretty. Och den finns olika storlekar, men jag har medium tror jag det var. Small eller medium har jag. Jag är inte den stora. Och I fucking love it. Den kostade 899 kronor. Plus 99 för att jag köpte till en sån här hänggrej som hängde för att få en snygg kabel till. Jag vill ta en sån här ful plastgrej. Så nu är en väldigt snygg. Så typ 900 kronor, 999 för den där underbara lampan. Vi har faktiskt en grej till att visa, jag kan säga att jag köpte en tvättkorg. Man bara, roligt. Men jag håller på att bli vuxen nu. Så jag köper grejer som jag ska ta med mig till min egen lägenhet när jag flyttar. Och nej, jag har inte bestämt att jag ska flytta eller ha en lägenhet eller någonting. Men jag måste börja tänka till att okej, om jag köper här, hur kommer det bli när jag flyttar sen? För det var då jag gjorde med sängen till exempel. Jag tänkte köpa en 160s
Men mamma bara, Emelie, den är lite för stor om du ska flytta. Jag bara, det är sant. Så jag köpte en 120s. Jag hade en 140s förut. Ni bara, alla som inte vet vad sängar, ni bara, what the fuck. Så jag har gått ner 20 cm i säng. Men den är så sjukt snygg. Så det gör inget för mig. Väldigt bra pris också för alltihop. Så, men den kommer ni få se i en room tour när den har kommit. Så oroa er inte. Men det var den här videon. Den kanske blev lite lång. Men var ju det om 100 år. Det är typ mitt livsmotto. Hoppas ni fortsätter ha en underbar vecka. Så ses vi nästa tisdag igen. Puss och kram!